Prolympia, Sveriges ledande idrottsskola. HVTV presenteras av Invid. Intersport. Nybergs bil. Och Jönköpings energi. Shit, vad svårt att beskriva Fröberg med ett ord. Men väldigt öppen. Öppen alltså? Ja. Okay. Svårt. Bra skägg. Rolig. God gubbe. Rolig. Sprallig. Rolig. Ja, han... Han är inte frisk någonstans. Det är så bara. På insidan. Snäll, lugn. Harmoniskt. Nej, jag vet inte. Förmodligen att jag... Jag är mycket hyss kanske.